Biblioteket har två e-boktjänster, den finskspråkiga Ellips och den svenskspråkiga Elib. Vi betraktar i denna video Elib. Börja med adressen bibliotek.vasa.fi och välj från den högra kanten av verktygsfältet punkten e-böcker. För att kunna låna e-böcker bör du logga in i tjänsten med hjälp av ditt bibliotekskursnummer och PIN-kod. Nu kan du söka från tjänsten den e-bok eller ljudbok som du ville ha. I båda delarna kan du välja en bok till exempel enligt ett visst ämnesområde. Även efter sökningen kan du gruppera sökresultatet med hjälp av olika saker. Du kan också söka böcker endast på vissa språk. När du vill låna en bok, klicka på bokens namn och efter det på punkt låna. Kom ihåg att från Elib kan du låna endast en bok i veckan. Lånetiden är alltid automatiskt 28 dagar och samma bok kan lånas av flera användare samtidigt. Om du vill låna en e-bok i din läsplatta eller tablet, bekanta dig med Elibs egna anvisningar om vilka program som din apparat bör ha.